kom lite ytterligare frågor från i torsdags då vi hade vårt evenemang. Där tesen någonstans är alla människor är lika mycket värda, men alla människor kan inte vara värda lika mycket av din tid. Och det baseras ju på att man måste prioritera sitt nätverk för att nå den framgången man vill. Men någonstans så börjar ju vi med, vi pratar ju mycket vemmet. Alltså det vill säga, vem ska du prioritera och på vilket sätt? Men före vemmet kommer ju liksom ditt varför. Varför gör du det du gör? Oavsett vad du jobbar med. Oavsett vad din framgång må vara, för det är ju subjektivt. Men varför gör du det? Vad är din passion? Vad är dina äkta drivkrafter? Och någonstans startar ju det inifrån med dina äkta drivkrafter och din äkta passion. Men då är frågan, om du inte riktigt vet vad du vill göra och ditt riktiga varför, om man ska säga det, den här why, för att nå ditt nätverk, för att den ska bli din framgångsfaktorn. Om du inte riktigt vet det här, då är starka förslaget ut och träffa jättemånga olika typer av människor. Ut och träffa människor, alla dess forum. För alla de här människorna, om man är beredd att våga öppna sig, vad man ändå tycker, för någonstans tycker man ju någonting är kul. Ut dit och presentera det. Och som sagt, presentera inte vad du gör. Jag tycker det här är det mest intressanta när man pratar nätverk. Gå inte ut och säga, hej jag jobbar med det här, eller hej jag jobbar med det här. Fråga mig, vad är dina drömmar? Vad skulle du helst av allt vilja göra? Jag har aldrig haft så intressanta nätverksdiskussioner under de här 15 åren som jag har nätverkat aktivt, som när man ställer de där typen av frågor. För då får man fram de riktiga drivkrafterna. Och så känner du inte att du riktigt har ditt why eller ditt varför du gör det du gör, gå ut, träffa massor med människor och ställ frågan. Vad är dina drivkrafter? Vad kommer din passion ifrån? Varför gör du det du gör? Har de koll på det? Kanske du kan ta med lite hur de personerna resonerar och kanske kan börja tänka i de banorna, vilket gör att du kanske läser de rätta böckerna, du kanske träffar de rätta människorna som kanske visar sig vara de du behöver för att hitta ditt eget varför. Alternativt så kanske du sår ett litet frö i den andra personen som börjar tänka i de här banorna också. Nej, jag kanske inte riktigt gör det jag vill. Jag tror att det är det här jag vill, men det kanske inte är rätt för mig. Och träffar man tillräckligt många människor och är tillräckligt öppen, så är jag helt övertygad om att de kommer hjälpa dig nå ditt why. Oavsett om det här är att ha en lyxjakt i Karibien eller sitta på Gotland och dreja koppar. Oavsett vad framgång är för dig här borta, så behöver vi människor runt omkring oss för att uppnå det. Det är vi nog alla överens om. Så kombinationen utav det här är så otroligt viktigt för att nå det här. Framförallt att det ska både vara en inre och en yttre framgången. För att nå yttre framgång, det är en sak, status och prylar. Men nå inre framgång där man känner äkta passion och drivkraft varje dag, det är tyvärr för få som känner. Så starka tips. Har du inte tydligt why, träffa massor med människor. Har du tydligt why, träffa rätt människor, prioritera rätt människor så att de inte tar din tid i onödan, och så att du attraherar rätt människor. För attraherar du fel människor då du vet vad du vill göra, då kommer det ta längre tid för dig att nå den framgången du vill. Tack för idag.